Välkomna till Geovloggen. Idag ska vi ta oss till en plats strax utanför Norrköping som har stått övergiven. Jag tänkte vi skulle ta en närmare titt på de här byggnaderna som står övergivna, bland annat den här bakom ryggen på mig. Men även en stor herrgårdsbyggnad som står här uppe bakom ryggen. Och jag tänkte att jag skulle berätta lite mer om området, vad det har varit sedan det byggdes på 1800-talet fram tills ungefär 1999 när det lämnades till sitt öde. Så häng med nu. Otroligt vackert hus faktiskt, men det är totalt igenbommat. Det verkar inte som att man kan komma in och se hur det ser ut på insidan. Det är rejäla balkar som stoppar ingången och dörren är låst. Det var lite tråkigt, jag skulle gärna vilja se hur det såg ut där inne. Vi ska ta oss upp till huvudbyggnaden som är ungefär 100 meter åt det där hållet. Som ni ser så är det ju väldigt igenvuxet. Gräset är ungefär 1 meter högt. Och jag tror inte någon har rört sig i det här området på bra länge. Och nu har vi kommit upp till själva herrgården. Varsågoda. Händelö gård. Mitt bland hamnar, industrier och energianläggningar ute på Händelö i Norrköping ligger en plats som bär på över 700 år av historia. Det är svårt att tro när man står här idag, men långt innan området fylldes av containerhamnar och fabriker var Händelö en lantlig herrgårdsmiljö omgiven av åkrar, hagmarker och ekbackar. Händelö gård nämns första gången redan 1322 i ett gåvobrev från Ingegärd Svante Pålskdotter. Under århundradena har gården ägts av flera av Sveriges mest inflytelserika adelssäter, bland annat Banér, Horn, Lillehök, Sperling och Lejonhuvud. Men gårdens historia har långt ifrån varit lugnt. Under maktkampen mellan hertige Karl och Sigismund i slutet av 1500-talet skövlades gården svårt. Bara drygt 100 år senare, under rysshärjningarna 1719, brändes den ner igen tillsammans med stora delar av Norrköping. Trots det byggdes gården upp på nytt och fortsatte att vara en viktig jordbruks- och herrgårdsegendom. På slutet av 1700-talet köptes Händelö av Christian Eberstein, en av Norrköpings rikaste handelsmän och brukspatroner. Senare hamnade gården i händerna på flera framstående ägare innan den år 1874 köptes av textilfabrikören Herman Leonard Varén, en av de stora industrimännen bakom Norrköpings utveckling som industristad. Den huvudbyggnad som står här idag uppfördes mellan 1850 till 1853 i nyklassicistisk stil. Runt herrgården växte ett helt gårdskomplex fram med flyglar, stall, arbetarbostäder, ekonomibyggnader, parkmiljöer och stora fruktodlingar. Vid början av 1900-talet lär det ha funnits över 300 fruktträd på ägorna. År 1901 köptes gården Norrköpings stad som tog över marken samtidigt som industrin började expandera ute på Händelö. Under många år arrenderades markerna ut för jordbruk, men gården fick med tiden helt andra användningsområden. På 1980-talet användes byggnaden som behandlingshem och rehabiliteringsverksamhet för personer med missbruksproblem. När verksamheten senare lades ner blev gården stående tom. Idag står de gamla byggnaderna kvar som ett nästan bortglömt minne från en annan tid. Omgivna av industriområden, hamnverksamhet och moderna anläggningar berättar de fortfarande historien om hur Händelö en gång var levande gods med jordbruk, herrgårdsliv och människor som arbetade och levde här generationer efter generationer. Kontrasten mellan den gamla gårdsmiljön och dagens industriområde gör Händelö gård till en av Norrköpings mest fascinerande historiska platser.
Här står jag utanför en av flyglarna. Och det är verkligen igenbommat. Mängder med skruvar runt hela dörren. Man vill inte att folk ska ta sig in i de här husen. Och det är väl bra där. Annars hade de nog varit helt sönderslagna. Det är bara lite tråkigt att man låter liksom sådana här fina hus med sån historia förfalla. Det finns ju planer på att använda dem på olika sätt, men det verkar inte finnas något intresse. Eller så är det så att det kostar väldigt mycket att renovera de här husen. Vi ska ta och avsluta med att titta på ett ödehus här borta. Som ser ut som ett bostadshus. Och i bakgrunden ser ni de industrierna som håller på att ta över det här området. Även det här huset är totalt igenbommat. Man vill inte att folk tar sig in i de här husen. Den har också en källarvåning, men även den är igenbommad. Alla dörrar, alla fönster, allting är tokbommat. Jag vill minnas att när sist jag var här för, nu måste det vara nästan så här 15 år sedan, då var de här dörrarna öppna. Så de har väl säkert haft problem med folk som har varit här och förstört. Det är ju det som är lite tråkigt med de här ödeställena. Och det som är extra tråkigt med det här är ju liksom att kommunen låter det förfalla. Jag har en video på kanalen som handlar om Krusenhovs herrgård som ligger strax utanför Norrköping här. Och den gården är precis likadan som den här. Det har gått samma öde. Det är 2 stycken historiska byggnader med fin historia. Många familjer som har bott där genom åren. Det har varit många storslagna planer till vad man ska använda det till. Men båda två har hamnat i kommunernas händer. Och industrierna runt omkring har gjort det omöjligt att använda det till någonting. När det gäller den här herrgården så har det funnits planer på att göra om det till bostäder. Eller konferensanläggningar. Precis som Krusenhov. Men det är ju industrimarker runt omkring som gör att man inte kan bo här. Ja, nu är vi tillbaka där vi började, vid det här vackra fina gula huset. Jag hoppas att ni gillar det här lilla äventyret till Händela gård. Sorglig historia och det är riktigt tråkigt att se de här gamla vackra byggnaderna förfalla. Jag hoppas verkligen ni gillar den här videon och då tycker jag ni ska trycka på prenumerera. Skriv gärna en kommentar vad ni tyckte om gården, området här omkring och historien. Ge mig en tumme upp och dela gärna inlägget till fler som gillar de här platserna. Så fler får ta del av den här historien om den här gården. Tack så mycket och vi hörs snart igen på nya äventyr. Hej då!